Hej och välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom formel för K. Alltså det här K är ju Y är lika med Kx, därmed M kan ha formel för K. Eh, en som jag har introducerat innan är ju K är lika med förändring i E, genom förändring i X. Förändring betyder skillnaden egentligen. Så det här är om jag har två punkter, till exempel jag har X sub 1 sen sen sub 1 och sen x sub 2 och sen y sub 2 Då tar jag skillnaden mellan Y så har jag y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1 Det är den som vi ska använda och den här formen finns i din formelblad så du behöver inte komma ihåg det. Men jätteviktigt att vi ska använda. Den här använder vi särskilt när vi har bara två punkter. Okej, okay, så so till exempel den här nu då, vi har två punkter här. Vi skulle räkna k värde på den och vi ska leta efter m också. Så so att du lär dig också. Okay? Det är den som vi ska leta så so att vi kan ha e lika med kx därmed. M. Vi ska leta efter funktionen här. Så, so, Först och främst vi har y av 2 minus y av 1 genom x av 2 minus x av som jag kan välja den här som X av 1 och X av 2 och sen Ys av 1 och Ys av 2 eller tvärtom, det spelar ingen roll. Jag ska visa sen. Okay. Så har jag 1 eh, subtererat med 5 genom eh, Nej, med 7. Ser du? 7 Genom 3 Subtererat med 5. Så har jag negativ 6 genom negativ 2 så är jag 3. Om jag skulle ändra den att den här är min... Den här är min uh, X av 2 den här. Och Det här är min XO1 och här är det min YSO2. Y sub 1 Så länge du, du börjar, om du har valt att börja med en punkt så börjar det hela tiden så har vi 7 minus 1 genom 5 minus 3 så har vi 6 genom 2 Där har vi också 3 så K är ju 3. Hur hittar man M? Jo, jag kan använda en av dessa punkter antingen den eller den. Det bästa är ju den enklaste. Okay, så jag ska använda den här mallen, Y är lika med K är ju 3 3, x adderat med m. Men jag har redan x och y i den här punkten. Den, jag ska använda den här därför det är enklare. Så y är ju 1 är lika med 3 multiplicerat med 3 är där med m. Så har jag negativ 9 där Minus 9 så att den här är 0. Så är m är lika med negativ 8. Så, min uh, funktion är ju y är lika med 3x subtraherar med 8. Vi tittar nästa. Har vi här igen två punkter fortfarande. Så har vi k. Så tar jag nu, jag ska inte skriva formel nu. Jag börjar här. Jag gör negativ 2 subtrahera med 4 genom. Jag börjar med här 8 subtrahera med negativ 1. Så har jag negativ 6 genom 9 är lika med negativ 2 tredjedelar. Om man dividerar båda nämnaren och nämnare, täljaren med 3 negativ 2 tredjedelar. Okay. Nu är det M. Jag kan använda den här därför är det är lite enklare. Min mal är y är lika med Kx är därmed M. 4 är lika med K är negativ 2 tredjedelar multiplicerat med är negativ 1 adderar 1. Så har jag negativ Är positiv med 2 tredjedelar och sen om vi subtraherar båda led med 2 tredjedelar därmed 1 så har jag 4 subtraherar med tredjedelar. Så den här är 0 nu. Om jag förlänger den här med 3 med 3 så har jag 2 minus 2 arriot tiyo 3 jadellar M. So, no i elikamet negative eh, 2 3 ada adaramet tiyo 3 jadellar sete mx darogsa, mankan sete inton til samans, negative 2 3 jadellar ne intet 2 x ada Seta 4x Tre. Man kan göra på det sättet också. Okej. Okay. Nu är det här. Bestäm konstanten A så att en rätt linje med K är lika med negativ 2,5 går igenom punkterna 2 och A och sen fyrtron, negativ 14 och negativ 39. Så vi har ju K K är lika med y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1 så här har vi, eh, K är ju negativ 2,5 så negativ 2,5 och sen vi har eh, vår Y-sub2 där vi negativ 39 sub3 med A genom negativ 14 sub3 med 2. Så om vi räknar den så har vi, jag skulle kunna räkna också med Hitta, negativ 2,5 eh, är lika med negativ 39 så med A genom negativ 16. Så negativ 16 om vi multiplicerar båda med negativ 16 negativ 16 så får vi, den här blir 1, negativ 39, subtremet A, så har vi, eh, vad blir det? 16 multiplicerat med 2, det är 32 plus 8, 40. Så det är 40, positivt 40. Så om vi subtraherar båda led med, adderar båda led med 39 39 så har jag eh, 79. R 79 Okay. Och då har vi, om vi multiplicerar båda led med negativ, så har vi A är lika med negativ 79. Okay, när du känner dig redo så går till uh, sidan 87-89, 2032-2039. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra!